känns alltid maxvård. Ge mig inte den där vakande blicken. Det är som en kost. De ser dig, de hör dig, de vet vad du har för dig. Du har blivit pressad till maxvård. Sitta övervaka mig, jag klarar det inte. Sanna mina ord. Och du vet vad det handlar om. Någon sa, det är dags för hårda tag mot alla de som vi spåras av. Med vapen så når mig vars jag en går här i våra sal. Är det så det ska vara? Jag kan inte låta det vara. För du kommer det spåra totalt. Nu spårar de mig så de får allt jag har. Och det går inte, det går inte. Därför slår jag tillbaks mot alla dessa dolda kameror, linser och mickar som inte vill låta mig vara. Därför är det ingen tvekan längre när jag tar mina vapen och lagen i egna händer. För hela det stället är mitt, och jag vet att ingen har rätt att sätta en nick på mig. Så det kommer inte hända någonting när jag laddar dem och träffar en till med ett gevär i min hand. Du har blivit pressad till max. Ge mig inte den där vakande blicken. Det är som en kost. De ser dig, de hör dig, de vet vad du har för dig. Du har blivit pressad till max. Sitta övervaka mig, jag klarar det inte. Sanna mina ord. Och du vet vad det handlar om. De håller mig i schack och vi samlar allt. Och tack vare det nu nappar att du kan de banda samtalen jag för. Kunna registrera de saker jag gör utan att jag ens är anklagad. Men det är dags att fatta allvaret. Gå ihop och samla manskapet. Ge oss ut med skarpladdade vapen mot linser och mickar och makthavare. Som läser de breven jag skriver och vet vad jag ser på min tv och video. Som knäcker koden och vet vad jag säger till andra i telefonen. Så utan att säga någonting är jag helt jävla tyst när jag ränner omkring. Håller låg profil när jag går förbi en Uber Lins. Träffar en till med ett gevär i min hand. Du har blivit pressad till max. Ge mig inte den där vakande blicken. Det är som en kost. De ser dig, de hör dig, de vet vad du har för dig. Du har blivit pressad till max. Sitta övervaka mig, jag klarar det inte. Sanna mina ord. Och du vet vad det handlar om. Underrättad samtal med min mamma som barn. Fredrik, vet du måste göra det som är rätt. Och vad som är rätt kan faktiskt bara du avgör. Yes. Kasim. Jag är rädsam, men saken är där att jag klarar det här för jag har mitt gevär. Jag är de jävlarna, skadar dem när jag har chansen att kämpa för allt och gevär. Faktum är att allting här där är mitt och jag kommer stanna här. För alltid och aldrig ska allt jag är få bandas utav någon mackapär. Så jag kan aldrig vara säker förrän jag laddar geväret. Laddar geväret och börjar springa på krigsstigen. Med min blick mot en mick med en linsfiden. För jag har ringen och rätta mig till. Jag har min frihet som jag kämpat för tills dess att jag har skjutit varendaste lins. Skjutit tills jag träffat den sista med geväret i handen. Du har blivit pressad till max. Ge mig inte den där vakande blicken. Det är som en kost. De ser dig, de hör dig, de vet vad du har för dig. Du har blivit pressad till max. Sitta övervaka mig, jag klarar det inte. Sanna mina ord. Och du vet vad det handlar om. Fru talman, först vill jag säga att jag tror att alla som hörde Fredriks anförande känner en fördjupad respekt för honom som politiker och person. Detta oavsett ståndpunkt i sakfrågan.